Jag berättade förra veckan om en kille som en kompis uppe i Gällivare som har en Lloyd. Det är samma kille, han ringde själv och så sa han, du har inte hört resten av historien. Ja, så ringde han så här, hörru, du har inte hört resten av historien, vet du vad fan, jag skulle upp och fiska, vet du, med Lloyden, vet du. Så tänkte jag, man får ha lite skaffning, så jag drog in till bolaget i Gällivare, vet du, startade utanför, vet du, slängde in ettan, vet du, drog upp han i 80, vet du, slängde in tvåan, vet du. Jag var inne på bolaget, det är väl en 4 mil, det tog väl en så här 6-7 minuter, vet du. Så kom vi in på bolaget, vet du, så här, tjena, så här, skulle ha lite brännvin. Ja, det sa han, hur mycket ska det vara? Ja, vad fan, så här, hur mycket kan du undvara? Jag är ute och fiskar en vecka, vet du. Så i alla fall så lastar jag in, vet du, Lloyden. Man fäller baksätet i Lloyden, vet du. Det rimmer hur mycket som helst, för fan. Vet in med 28 backar... Han har lite svårt med språket, den här grabben. In med 28 backar, vet du, med starköl, vet du. Lloyden var knappt halvfull, vet du. 17 flaskor Koskenkorva. Det brukar jag göra en liten fruktvål på, vet du. Man blandar 17 flaskor Koskenkorva, stänker man i lite citron. Man får försiktig, vet du. Det är så lätt att ta fruktsmak, vet du. Och sen ut på vägen, vet du. Starta Lloydjävlen, vet du. Låter som en Ferrari, vet du. Kör igång, vet du. Kör kanske en 7-8 mil, vet du, uppe i fjällen. Då stannar biljävlen, vet du. Det var sabotage, naturligtvis. Den går ju som en klocka normalt. Så står jag där och funderar vad han ska göra, vet du. Kommer polisbilen, vet du. Tjena grabbar, sa jag. Det är gamla kompisar till mig, skolkamraten. En heter Erik och den andra heter Erik också. Ja, sa han. Ska du ha hjälp, sa han. Ja, vad fan, sa han. Kan ni boxera mig, sa han. Ja, det kan vi göra, vet du. Är det så jag tycker det går lite fort, vet du. Så tutar, sa de. Ja, det är inga problem, sa han. Så ligger vi där och kör lite fint på vägen, vet du. Kanske den som är 50-60, vet du. Kommer en Stockholms jävel i en Porsche, vet du. I 220. Och snutarna Erik och Erik, de glömde ju mig, vet du. Efter den här jävla Porsche, vet du. I 220. Jag tänkte, det är dra åt helvete, så jag började tuta, vet du. Sen hörde jag lite senare, vet du, en kompis som bor uppe på vägen, vet du. Han såg det här, vet du. Han in, ringde till sin granne som bodde 19 mil längre bort. Det var närmsta granne, vet du. Hej, det är Birger. Du, titta ut genom fönstret om en stund. För då kommer en Stockholms Porsche i 220. Och efter den är det en polisbil som jagar. Och allra sist så ligger en Lloyd och tutar för omkörning.